Hej och välkommen till dagens livesändning här med mig, Louise Widlund med Studieförbundet Vuxenskolan Västmanland, som jag har glädjen att ha ett samarbete med. Jag lever med en funktionsnedsättning som heter osteogenesis imperfecta, som är svår benskörhet. Och det medför att jag sitter i permobil, jag kan inte gå eller stå på mina ben och jag har ständig värk i kroppen. Kraftig skolios. Men jag är glad och positiv till livet för det. Och sen kan jag också nämna att jag fyllde 31 häromdagen. Så det är kul att man har blivit lite äldre. Vissa tycker inte det är så kul. På fritiden så tycker jag det är roligt att hålla på med fotografering. Och sånt här, videofilmning. Videoredigering. Träffa vänner och gå på konserter. Ja, sånt där som alla andra kanske också tycker är kul. För det tycker jag faktiskt också är väldigt kul. Så, ja, du kanske också tycker det. Och mitt mål i livet, vad är det jag tror? Jo, det är att inspirera andra. För jag har märkt att det gör väldigt mycket för andra människor. När jag kan visa att om jag kan så kan du. För det är inte så många som tror att jag är kapabel till att göra någonting. Så det tycker jag är en härlig känsla att se skillnaden. Nu kan vi byta bild, Paolo. Jag har nyligen skrivit en bok som ni ser såg här. Som heter Porslinskvinnan. Och den skrev jag efter att jag krockade 2017 i november. Och kände att jag ville få ur mig lite känslor och tankar och sådär. Och då kom den här boken till då. Och det blev så bra mottaget så jag fick faktiskt komma till igår kväll på SVT. Och det var jättekul och jag blev så bra bemött där. Och alla var så trevliga. Och jag önskar att man blev så välkommen överallt man är i stan. Men så är det tyvärr inte. Och sen tycker jag det är otroligt kul att föreläsa som jag gör här idag. För det här är över ett år sedan jag gjorde. Så jag måste erkänna att jag är lite nervös. Men jag hoppas att det går hem ändå. För att med de här föreläsningarna så tycker jag det är kul att lära ut till människor. Och sen att se förändringen i människors ögon. När de förstår att den där korta tjejen, kvinnan i permo där, hon klarar mer än vad man tror. Och sen vill jag också vara en inspiratör till andra. Och på mina sociala kanaler ser jag att det är väldigt många som vill följa mig och mitt liv. Och alla blir väldigt förvånade. Och det tycker jag är kul. För att jag har väldigt olika typer av följare. Det är inte bara personer som har andra funktionsnedsättningar. Utan det finns de som inte har det och har det. Så jag är öppen för alla. Inget konstigt för mig. Nu byter vi bil. Men vad är egentligen ett bra bemötande? För mig är ett bra bemötande när en person tilltalar mig som till vem som helst. Att du ser inte min funktionsnedsättning. Precis som jag har blivit bemött här på Studieförbundet Vuxenskolan. Här är det liksom inget konstigt att jag sitter i permobil. Och att jag vill göra det här. Och det tycker jag är en härlig känsla. Men tyvärr är det inte så överallt där jag är. Men alla kanske inte vill bli bemötta likadant. Och det förstår jag. Men jag tycker det är otroligt viktigt att om du som tittar nu har barn som är ganska små men ändå förstår att man, om ni är ute och går på en promenad och ser mig och sen säger ditt barn, titta mamma eller pappa, vilken liten människa eller vilken liten flicka. Då ska ni absolut inte hyscha ert barn.
För jag hör det och jag ser det. Och det tycker jag är otroligt jobbigt att man gör. Och då är det bättre att man kommer fram till mig och frågar, ursäkta, min son eller dotter är lite nyfiken på varför du sitter i din elrullstol. Och jag förklarar jättegärna varför. För då ser jag förändringen i barnet. Och sen om barnet ser någon annan i rullstol eller elrullstol, då är det liksom inget konstigt för den att se det, utan då är den van vid det. Så det tycker jag ni ska tänka på. För det gör väldigt ont i mig att se, för jag kan bli väldigt ledsen. Jag blir det nästan bara att prata om det nu, känner jag. För det är en väldigt viktig del när man är förälder. Jag har inga barn själv. Men jag kan tänka mig om jag hade det. Hur jag hade gjort. Så är det. Och sen har jag en fråga till dig. Som tittar nu. Så då vill jag att du svarar på den i liven. Så tar vi svaren i slutet. Hur skulle du vilja bli bemött när du träffar en ny person? Brukar du bemöta personer som sticker ut annorlunda? Och hur hade du bemött mig om vi sågs på stan? Berätta gärna det i liven, för jag vill gärna veta det. Nu byter vi bild. Och vid ett första bemötande så är det ju, som jag sa innan, väldigt viktigt. Som bilden ni såg nyss. Det är jag som ni såg. Och sen är det min pappa. Och det är ett väldigt bra exempel på hur folk brukar göra när de hejar på mig. Alltså sätter sig på huk. Och det är det absolut det värsta jag vet. Alltså man gör inte det. Jag tror inte ens barn tycker sånt är kul. För jag tittar hellre upp på en person än ner på en person. Så, nej, gör inte det om ni träffar mig, kan jag säga. För om man sätter sig på huk framför mig, då känner jag mig förminskad på en gång. Och det vill jag inte. För jag vill att människor ska hälsa på mig som du hälsar på någon annan. För jag är som vem som helst. Bara att jag är kort. Och jag är under en meter. Och sitter i permo. Det är inget konstigt med det. Inte för mig i alla fall. Och jag tror egentligen att första reaktionen. När folk ser mig. Det första de ser tror jag är. Min längd. Och min permobil. Men alla gör ju inte det. Men ofta känner jag att ingen ser. Personen Louise. Som faktiskt är en individ i sig. Och sånt gör mig också väldigt ledsen. Men sen finns det såklart de som bemöter mig på underbara sätt. Men som sagt, det är väldigt tufft. Så hur ska folk, som jag sa innan, hur ska folk hälsa på mig? Precis. Som till vem som helst. Det är liksom inget konstigt med det. Nu har jag sagt det ett par gånger. Men det är ju viktigt att upprepa, tycker jag. Så att människor och ni förstår det. Nu byter vi bild. Och sen är det tre toppfrågor jag får. Och det är. Varför sitter du i den? Varför är du så kort? Och hur gammal är du? De topp tre frågorna får jag främst av barn, men även av vuxna och äldre personer. Och ibland, det har hänt när jag har sagt hur gammal jag är, så tror inte folk på mig. De säger, nej men det är du inte, nu ljuger du. Varför skulle jag ljuga om min ålder? Det är liksom, ingen gör det. Och sen förklarar jag varför jag sitter i permobilen. Och liksom,
Det är ju mitt liv, så det är ju bara att berätta. Det är ju inte så konstigt för mig. Men det som sårar mig väldigt mycket, det är när man inte tror på min ålder och vad jag säger. För ingen vill ju att man ska tro att man ljuger. Och då frågan, hur tar jag emot dessa frågor? Och jag får ju som sagt det av alla sorters olika människor. Och i alla olika åldrar. Och jag svarar alltid ärligt och öppet. Till alla. För jag tänker att det kommer man längst på. Öppenhet och ärlighet. Det är det jag har fått lära mig. För att jag ser skillnad på när jag lär ut och berättar. För om man inte gör det, då lär sig ingen alls. För i dagens sociala medier, till exempel, eller på tv eller tidningar, då ser man ju aldrig folk som har en funktionsnedsättning, sitter i rullstol, sitter i permo eller kanske har svårt att gå. Det visas ju aldrig upp. Och det har också en bit av bemötande, tycker jag. Så där är det viktigt att man visar upp det med. Så att när jag har varit med på olika sociala kanaler så ser jag väldigt stor förändring. Och det är framför allt efter att jag var med igår kväll för min bok. Det är som en helt ny värld. Från när jag är ute och går så här på stan. Nu hälsar folk som jag aldrig har träffat förut på mig. Och innan jag var ute och gick, då tittar folk på mig som att vad är det där för något som kommer att rulla där? Det var en udda sak, eller udda människa. Och det är lite tufft för en. Men jag visar sällan känslor. Förutom till någon som verkligen känner mig. Så jag säger det igen, tänk på det. Och sen det här, hur förflyttar jag mig egentligen när jag ska åka någonstans? Alla andra människor utan funktionsnedsättning, de kan åka bil, de kan cykla, de kan åka stadsbuss. Och så kan man åka på sån där, vad heter det? Voi eller något. Jag är inte så bra på sånt där. Men vi som lever med funktionsnedsättning, vi får rätten att åka färdtjänst. Och det är då ett specialfordon för de som sitter i permobil, i rullstol eller har andra svårigheter som gör att man inte kan åka kollektivt. Och jag är väldigt tacksam att färdtjänst finns. Trots att jag är väldigt begränsad av det. För man kan inte vara impulsiv när man har det, kan jag säga. För om jag vill göra något om en timme, till exempel, då får jag chansa och ringa. För man ringer till ett speciellt nummer och bokar. Och får höra med dem. Du, finns det en taxi till mig om en timme till det här och det här stället? Nej, men du, det finns om 3 timmar. Man bara, ja, men jag vill åka nu om en timme, inte om 3 timmar. Så att det går ju då direkt impulsivt. Och sen kan man ju också göra ett exempel att om jag ska åka till mina föräldrar som bor ute på landet. Det tar ungefär 30 minuter dit. Och så ringer någon av dem och säger, hej du, kan du köpa med dig det här och det här på vägen? Typ till exempel en mjölk, säger vi. Nej, men det går inte det heller, för en taxi. Den får inte stanna på vägen, utan den måste köra från punkt A till punkt B. Och det är ju inte heller så lätt, liksom. Men jag önskar ju att jag kan förflytta mig med kollektivtrafik. Som vanlig stadsbuss. Och jag har provat det. Och det var också som en helt ny värld öppnade sig. Men då fick jag en känsla av att busschauffören tyckte det var så omständigt. Som att, nej men gud, nu måste jag resa på mig.
och ta ut rampen. För nu kom den personen i elrullstol. Kan inte hon åka vanlig i färdtjänst istället? Så att det slutade jag att testa. Och det är också väldigt varierande att åka färdtjänst. Många kanske tror att nej men gud, det måste ju vara jätteskönt. På ett sätt ja, och på ett sätt absolut inte. För jag som kund vet aldrig vilket taxibolag som kommer. För här i Västerås finns det flera stycken. Och i min mening är det extremt viktigt att jag och chauffören kan ha en bra kommunikation. Och det känns både tryggt och inte att åka färdtjänst. Jag har varit med om så mycket olika händelser med det, så att ja, det är, jag skulle kunna skriva en hel lista. Men under många taxiresor känner jag mig väldigt otrygg. För många som kör håller på med massa annat när de kör. Det kan vara från att smsa, sitta och äta, städa framme vid sin sittplats, hålla på med telefon, skriva sms, prata i telefon och inte fokusera på vägen. Och då tänker jag så här, eller inte jag, du kanske tänker nu, men Louise, så ska du säga till chauffören, varför gör du inte det för? Nej, för att jag törs inte det. För där sitter jag, bak i bussen, fastspänd i permobilen, kommer ingenstans. Och ska säga åt chauffören att nu får du fokusera på att köra in. För jag är beroende av han, eller hon, tills jag kommer fram. Så jag törs aldrig göra det. Men så finns ju de till änglar som kör. Och de vet vilka de är, för jag brukar säga det. Den här resan kändes väldigt bra. Så du vet det. Så att varje gång jag ska åka färdtjänst så känner jag mig väldigt rädd för vem som ska komma och hämta mig. Så att jag ska ju till exempel ut och åka nu på söndag. Och jag börjar redan oroa mig för vem som kommer. Nu måste jag dricka lite vatten. Skål. Sen är det här hur det är i olika situationer på olika ställen för mig. Om jag ska gå in i en mataffär eller en klädaffär, då tilltalar 99% av fallen butikspersonalen min personliga assistent istället för till mig. För att det är som att jag inte syns alls. Och det är jobbigt när det är jag som frågar efter en vara. Eller kanske ett klädesplagg. Vad som helst. Fast de hör att det är jag som tilltalar den personen. Men så svarar den som är med mig. Det förstår jag inte riktigt faktiskt. För många tror att jag inte kan prata. Och så ibland är det ju som att jag inte syns. Men jag kan ju prata, som ni märker. Det är ju konstigt med det. Trots att jag sitter i permobil. Och jag förstår allt som sägs. Och i mitt fall är det bara kroppen som inte är som alla andras. Och jag är 31-årig kvinna som vill lika mycket i livet som alla andra. Och har lika mycket drömmar som alla andra. Och det är därför jag tycker det är jobbigt att inte bli bemött som andra människor. Och sen det här när jag ska åka till sjukhus och träffa olika läkare. För jag har ju varit på otroligt mycket sjukhus och träffat väldigt mycket sjukvårdspersonal inom mitt liv. Så om jag skulle till exempel till Västerås sjukhus, då är det alltid jag som måste lära upp den jag träffar, för att
Denne har aldrig hört min funktionsnedsättning. Så om jag säger till den vad det heter, då tittar personen på mig som att, vad pratar du om? Finns, existerar det där verkligen? Och jag känner mig alltid orolig då och att bli felbehandlad när inte läkaren eller sjuksköterskorna förstår vad jag har. För det har hänt väldigt många gånger att jag har blivit felbehandlad. Vid ett tillfälle fick jag till exempel för mycket morfin. Och då var jag ungefär 27-28 typ. Och då fick jag då en dos för den åldern. Men det kan man ju inte ge mig med min lilla kroppslängd. Så där höll jag på att stryka med. Och det var inte bra kanske. Men när jag träffar specialisterna som är i Uppsala, då är det som att komma hem. Där känner jag mig så trygg och jag kan slappna av. Och jag behöver inte förklara någonting och jag behöver inte tänka på det här med dosering på mediciner. Utan det är bara att vara och gå med i flowet så. Så att på så sätt önskar jag att jag ibland tillhör Uppsala sjukhus eller bor i Uppsala. För att om jag skulle råka ut från en olycka här och komma till akuten, då vet man inte vad som händer. För det... Nej, tack. Och sen det här, nu byter vi till ett annat ställe. Nej, inte byter. när man kanske ska till Försäkringskassan eller träffa banken eller andra myndigheter. Men nu kan vi ta Försäkringskassan som exempel. För jag har blivit så otroligt ledsen ofantligt många gånger. För att där måste jag hela tiden bevisa att jag har min funktionsnedsättning och att den faktiskt fortfarande existerar och att den inte har gått över. För många tror att den gör det. Så att jag har fått höra många gånger, men du måste skicka in ett läkarintyg på att du har det du har för att kunna göra det här. Till och med läkarna har sagt till mig, men varför behöver du det igen? Vi har ju skrivit det redan. Ja, det är för att de inte tror på mig. De tror ju att det ska gå över. Man liksom bara... Det är självklart att jag skulle vilja att det går över, men det här är ju mitt liv, det är ju bara att acceptera. Så det blir man också lite trött på. För jag är i samma situation hela tiden. För det blir ju inte direkt bättre. Och det gör mig så fruktansvärt frustrerad. Det var allt jag hade att bjuda på idag och jag hoppas att ni tyckte det var intressant det här och jag kommer ha flera livesändningar med Studieförbundet framöver. Och jag har ju då som sagt ett samarbete med dem en tid och ni får gärna följa mig på mina sociala kanaler. Och sen undrar jag nu Paolo om det är några frågor eller om det är några kommentarer. Ja, jag tänkte lämna fram telefonen. Jaha. Nej, ni hör inte kamera. Paolo här. Tack så mycket. Nu ska jag läsa lite här. Jessica skriver, jag blir bemött som alla andra blir bemötta. Och jag skulle bemöta dig som vem som helst. Det tackar jag för det är så jag vill att bli. Jag vill bli bemött. Och Sandra skriver, jag skulle bemöta dig precis som jag bemöter andra, så är det ingen skillnad alls. Du är värd samma respekt som andra trots din funktionsnedsättning. Det var fint att höra. Och det är så jag vill att folk ska tänka. Nu vet inte jag hur det här lång tid det här tog, men så jag hoppas att ni tyckte det här var intressant. Och
Och jag hoppas att ni tittar på nästa livesändning som är om några veckor. Och då ska jag intervjua en person som har varit involverad i mitt liv sedan jag föddes. Så tack för mig. Hej då!